Siri, spela låten. Tjena kommunistjävel! Fan, håller du på med? Sluta! Fan, gör du? Sluta! Håller du på med? Det går! Ska jag skjuts eller? Jag har min cykel. Ja, just det! Cykla då! God morgon, Danica. God morgon. God morgon, Danica. Hej. Hej. En liten kaffe. En liten kaffe. Får du kort? Har du inga pengar? Ska jag betala? Har du inte råd? Det är lugnt, Tom. Du går på samhället, jag bjuder. Tack så mycket. Ja, kan jag också få min gratis då? Nej, tyvärr. Du går på ekonomin. Ja, då kan vi börja jobba. Jag heter Tom. Livet på samhället är inte alltid distant. Vi har till exempel våra fantastiska lärare. Hej Katarina. Hej. Vad är din favoritsak med samhällsprogrammet? Att det är så mycket samhällsorienterade ämnen och så trevliga elever. Inför det här läsåret så togs våra kära dammrum från samprogrammet. Där vi ofta satt och studerade och tog det lugnt. De ersattes med ett nytt samprogram som ligger här precis nedanför trappan. Häng med så kan vi titta in den nya. Samprogrammet. Här sitter en samhällselev. Studerar för fullt. Tjena. Hej, hej. Vad heter du? Albin Eriksson. Albin Eriksson från? Samhällsprogrammet. Samhällsprogrammet. Så Albin, vilken är din favoritsak med samhällsprogrammet? Jo, sammanhållningen på samhällsprogrammet. Det är min favoritsak. Precis runt hörnet till samhällsprogrammet har vi ekonomiprogrammet. Här inne vill man inte vara. Det luktar äckligt. Deras soffa är smutsig och obekväm. Och det är allmänt oskön stämning här inne. Hör du tyst där? På samhällsprogrammet är eleverna ambitiösa och tar mycket av sin fritid till att studera utanför lektionstid. Vi kan kanske träffa på någon här inne. Tjena. God dagens Tom. Alexander Selander. Alexander Selander, vilken årskurs går du i? Jag går i ettan. Mm, nykomling alltså. Jajamän. Vilken är din favoritsak med samprogrammet? Min favoritsak? Mm. Det måste vara så här, stämningen mellan elever och lärare och andra, alla årskurser och sådär. Mm. Där har ni.